och till sist till ett ensamt berg långt bort från alla andra. Ursäkta oss. Jag är Sir Bingo. Och det här är Sir Kia och honaren Rolly. Du måste vara regnmålet Regndis. Det är jag. Vill ni att jag ska försvinna också? Tvärtom. Vi vill att du ska komma tillbaka till Hundagen. Så att du kan titta på drottning Lollys trädgård som du ville. Jag står över. Drottning Lolly sa åt mig att försvinna. Hon var inte särskilt snäll mot mig. Det har ingen annan varit heller. Det är därför jag är här. Alldeles ensam! Stackars Regndis. Jag ska muntra upp henne med narren Rollys roliga lustigheter. Tjena, Regndis! Vad sa den ena ringdroppen till den andra? Jag vet inte. Vad? Två ett sällskap, tre ett mål. Kul, va? Jag är tokrolig. Men jag är inget sällskap överhuvudtaget. Ingen vill vet av mig. Oj, nu bråkar hon verkligen loss. Jag kan bara ett mål själv. Och det var ingen fullträff. Självmål. Hur ska jag få med oss Regndis tillbaka till drottning Lolly så här? Hon har blivit till ett stort stormmål. Precis det som drottning Lolly är där för. Vi har provat allt. Vad ska vi göra nu? Kanske säga... förlåt! Vad sa Mo för något? Ingen har sagt förlåt till Regndis. Nej, drottning Lolly gjorde henne ledsen, men hon sa inte förlåt. Ni har rätt. Hon bad aldrig om ursäkt. Men om drottning Lolly säger förlåt, kanske Regndis blir glad igen och vill följa med till Hundagen. Bra tänkt, små valpar. Så den modiga skaran tog med drottning Lolly hela vägen till Regndis. Okej, drottning Lolly. Gör det du ska. Regndis! Förlåt mig! Regndis, hör oss inte! Vi måste ta oss närmare! Flyga in i ovädret. Men drottning Lolly är rädd för ovädret. Ja, det här var en dålig idé. Trots att drottning Lolly var rädd för åskoväder visste hon vad som behövde göras. Om du får Regndis att bli glad igen tänker jag vara modig. Nu gör vi det här, vovvar! Var modig, drottning Lolly. Var modig. Tillsammans kom valparna tillräckligt nära för att Regndis skulle höra när drottning Lolly sa... Regndis! Regndis! Drottning Lolly! Vad gör du här? Är inte du rädd för oväder? Det är jag, men det spelar ingen roll. Det som spelar roll är att jag ber om ursäkt för att jag inte var snäll mot dig. Du är välkommen tillbaka till Hundagen. Är jag? Menar du att jag får titta på din underbara trädgård? När du vill, Regndis. Det skulle jag tycka om. Tack så mycket, drottning Lolly. Tack så mycket. Vilda moln! Åh nej, inte mer tårar och oväder. Det här är glädjetårarna, den Lolly. Och sen följde Regndis med valparna tillbaka till Hundagen. Vilken underbar trädgård, drottning Lolly. Tackar! Jag är glad att du kom tillbaka, Regndis. Och titta! Regndis regn gör trädgårdsblommorna glada. Hertig Bulten, här för att säga förlåt. Jag var inte snäll mot dig, Regndis. Vi vill också säga förlåt. Du är välkommen till Hundparkendal när du vill. Åh, tack så mycket! Tack så mycket, allihop! Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.